Kvällens sista bidrag inom life science och teknik är Dicomport av Jan Axelsson. Han var verksam som programmerare redan under 80-talet. Nu har han sett behovet av att effektivisera avidentifiering av patientbilder som ska flyttas från sjukvården till läkemedelsstudier, forskning och undervisningsmaterial. Dycomport är ett enkelt och säkert sätt att rensa bort en patients identitet från till exempel röntgenbilder så att de kan användas för undervisning och läkemedelsforskning. Dycomport har en produkt integrerad med sjukhusets IT-system och med ett musklick avidentifierar bilder och sparar dem på en USB-sticka. Denna revolutionerande teknik kommer tvinga dagens skivbränningssystem och manuella avidentifieringar till en snabb och smärtfri död.